Hej och välkomna till min kanal. Jag heter Rebecka. Kul att du hittade hit. Idag tänkte jag visa dig hur man gör den här. Visan dit var inte enkel. Jag hade hittat en bild på internet av en lampa som jag verkligen ville ha. Men såklart slutsåld överallt. Så jag tänkte, jag gör det själv. Det är mycket roligare, då kan man ju säga det lite stolt så här. Ja men den där har jag gjort själv om någon frågar. Så jag gjorde research efter research i många dagar. Men till slut så kände jag mig redo. Så jag klickade hem allting jag behövde. Sen var det bara tuta och köra. I infoboxen under så skriver jag en lista med allting som jag använde. Och jag kan även länka till den Pinterest-borden där jag samlade all inspiration. Även alla videos jag kollade på för att fatta hur sjutton man ska göra. Det är första gången jag testar något sånt här. Och jag lärde mig väldigt mycket under tiden. Men det hjälpte väldigt mycket att kolla på hur andra har gjort. Och olika tekniker man kan använda. Så jag har typ mixat lite olika. För att få den bilden, den lampan jag vill ha. Så det du behöver är sån här peddig-skena som det heter. Och en metallring. Och jag använder även lim och klädnypor. Jag hade en idé om att väva det i ett stjärnmönster. Men det blev inte så bra som Nino kommer se här. Men jag testade i alla fall. Och ja, jag ändrade mig ganska fort när jag insåg att det blev inte så bra. Men jag tänker att jag visar i alla fall vad man kan göra om man har rätt verktyg och material. Men det hade inte jag. De här var alldeles för böjliga. Eller de böjde sig själva och det var svårt att arbeta med helt enkelt. Trots att jag försökte använda både klädnypor och såna här påsklämmor. Och till och med glas för att tynga ner allting. Det använde jag sen också, men nej, det var inte bra. Så här kan ni se att jag har ändrat mig. Jag gick tillbaka till min originalplan som var att använda en sån här skena i taget och då väva runt. Jag använde superlim och även klädnypor för att hålla fast allting under tiden. Jag tyckte att det var lättare för jag menar jag har bara två händer. Så det var skönt att kunna arbeta lite smidigare. Och glasen hjälpte också väldigt mycket att hålla ner. Och göra det mer lättarbetat. Och sen var det bara att väva på. Och så lägger man till fler glas under tiden man kör. Och här har jag kommit ungefär en tredjedel in i arbetet. Och såklart limmet. Väldigt mycket så här fine tweaking som måste göras hela tiden. Och man får inte ha brist på tålamod, för det här kommer pröva en. Jag lovar. Nu hade jag kommit så långt att det var dags att väva in alla pinnarna. Det var svårt att hålla koll och kontrollera allting. Och glasen gjorde bara så mycket. Men när man började väva in och fläta in dem så var det mycket enklare att arbeta med. Så det gäller att hålla koll på hur man flätar. Och jag gjorde det mest på känsla och måfå. Men jag tycker ändå att det ser okej ut. Jag lärde mig väldigt mycket under tiden som jag körde. Jag hade säkert gjort annorlunda idag om jag hade gjort det nu. Men
tekniken är väl ungefär detsamma som att man liksom man flätar och väver. Blir ungefär så att varannan vet att man överlappar. Här är vävt nästan färdigt. Man kan se att de här skenorna, de har en liten egen vilja och de vill inte riktigt som jag vill, vilket är att de ska ligga platt. I think we're getting into a weird area here. Och så här ser den ut när man tar upp den. Ser ut som en väldigt hårig boll. Sen var det bara att fortsätta väva helt enkelt. Tills det såg någorlunda ut som en vävd boll. Då. Det hjälper om man liksom arbetar både underifrån och överifrån. Ja, jag vet att det är svårt att se, men så här såg det ut i alla fall när jag hade vävt ungefär färdigt. Eftersom vi inte kan ha ett hål i mitten, vi ska ha en lampa, så var jag tvungen att väva in någonting i mitten också. Så här körde jag bara på känsla. Hade jag gjort det här idag så hade jag börjat med det här, tror jag, för att få det jämnt och snyggt. Men det var första gången man lär sig. Och så här såg det ut när det var färdigt. Inte den jämnaste, men det fyller sitt syfte. Sen var det bara att förstärka med lite lim så att det inte skulle liksom skifta för mycket och så. Och det är här de här klädnyporna kommer in igen. De hjälpte väldigt mycket för att liksom hålla spretet i schakt. Och sen var det bara att väva in ytterkanten. Jag gjorde två kanter för att det skulle bli lite mer stabilt. Och här var också bara att väva. Jag körde lite grann på känsla. Väldigt mycket känsla i det här projektet. Och sen såg det ut när den första ringen var på plats. Och under tiden man går så justerar man. När båda ringarna var på plats så tog jag fram min limpistol och limmade fast alla pinnar. Så när allt var limmat och torkat så var det roliga kvar att klippa. Väldigt tillfredsställande att se hur lampan klipps fram här. Sen tog jag fram en kniv och drog bort alla fula limkluttar som hade blivit. Här gäller det att vara försiktig. Här är lampdelarna jag använde. Och jag var tvungen att klippa ur ett hål för att jag hade gjort det för tätt. Så att själva lampsocken skulle komma igenom. Och jag var tvungen att använda en rund plastbit som jag hade klippt till också för att förstärka ytterligare, för att när jag klippte så var det lite skört. Så här blev den och jag är så nöjd. Den sitter så fint i mitt vardagsrum och ja, det blev precis som jag hade tänkt det, helt enkelt. Jag kommer förmodligen göra en till, så jag kanske gör en ny video om det är någonting ni vill. En lite mindre variant som ska hänga bredvid. Men det var det jag hade. Kul att du vill kolla. Hoppas att du känner dig inspirerad och vill testa det själv. Skriv gärna en kommentar vad du tyckte. Glöm inte att gilla. Subscribe om du vill se mer. Så hoppas att jag kan göra mer sånt här för dig i framtiden.
Kul att du ville kolla. Hejdå!